dando salud y sorpresas. Tack så mycket för den här fina överraskningen och era hälsningar och böner. En verdad a mí se me olvida que estoy de cumpleaños pronto, mañana, ¿no? Vet ni, jag glömmer bort att jag fyller år snart, Así att que jag fyller år estaba un imorgon. poco desconectado cuando me estaban llamando para saludar. Så jag var lite så här, va? När de ropade på mig. Pero muchas gracias a cada uno de ustedes. Men tack så mycket till var och en av er. Agradezco también a mi hijo que me ha saludado de esa manera. Tackar också min son för att han har hälsat på mig på det här Y a fina cada uno de sättet. ustedes que han estado ahí todo este tiempo apoyándome. Och att ni har varit här all den här tiden och gett mig stöd. Espero que siga esto hasta que el Señor venga. Jag hoppas att det här fortsätter till Herren kommer. Tomando las palabras del cántico que cantaba Johan, Och vi ska ta de här texten från den de lovsången ese som vår bror padre con Johan, esa madre y sus dos hijos, som, ja, de esa historia que contó. den historien som de talade om, den här mannen med sin hustru Creo och de sina que två barn. frente a la amenaza de una guerra tan grande que puede surgir en cualquier momento y involucrarnos a todo el mundo, Nu när vi står inför en global, ett krig som kan hända inför våra ögon, yo tomaría las palabras de decir, seamos fieles aunque så, lo amenazcan de muerte. så ska vi ta det här ordet till oss, att vi ska vara trofasta trots att döden väntar Levante oss. su mano y diga, Señor, háblame hoy. Lyft upp era händer och säg, Herre, tala till mig idag. Necesito que tú, Señor, aclares ciertas cosas que no las tengo quizás bien claras. Jag behöver, Herre, att du klarar upp saker som kanske inte jag har klart för mig. Especialmente en un tiempo de tanta turbulencia y de tanta Speciellt under en maldad. tid med så mycket ondska som flödar och så mycket Háblanos, turbulens. Señor, porque necesitamos oír la voz de tu palabra. Herre, tala till oss för vi vill höra dina ord. Dígale que está a su lado, pon atención al mensaje que Dios tiene hoy para ti. Säg till den bredvid dig, lägg uppmärksamhet på det Gud vill tala till dig idag. Bueno, quiero compartir con ustedes un mensaje sumamente, creo yo, importante. Jag vill dela ett ord med er som jag tycker är otroligt viktigt. Que titulé o titulado El poder que hay en tu boca. Som har som titel kraften som finns i din mun. Levanta la mano al cielo y digo, hay poder en mis palabras, vamos. Lyft upp era händer och säg, det finns kraft i mina ord. ¿Sabías tú Visste ni que las palabras que tú hablas att de här orden som du talar, tienen poder att de har kraft? como el poder que contábamos el domingo que pasó de lo que implica vivir en el poder del Espíritu Santo? Precis som den kraften vi talade om förra söndagen, den kraften som krävs att leva i den heliga anden. De la misma manera, tus palabras På samma sätt så har dina tienen ord, poder para bien o tienen poder para mal. så har de kraft och till gott eller till ont. En el libro de Éxodo, I andra Moseboken Jehová le dijo a Moisés, så sa Herren till Moses, y tú levanta tu vara han sa, ta upp din stav y extiende tu mano sobre el mar y divídelo. och sträck ut din hand över havet och dela havet. Y los hijos de Israel pasarán por en medio del mar sobre tierra seca. Och då ska Israels folk gå igenom havet fast på torr mark. Pregunto, Så jag frågar mig, ¿qué le mandó vad sa Herren? Dios a Moisés? Vad sa Gud till Moses? A hablar sus palabras, Han sa, tala hans ord. a hablar las palabras que estaban depositadas en la boca de Moisés. De orden som fanns i Moses mun. ¿Qué estás esperando? ¿Que yo lo haga? Vad väntar ni på att jag ska göra det? Es tu deber. Nej, det är din. Du Extiende måste. la vara y di la palabra para que se parta Det el är mar din en plikt dos att göra det. partes. Säg ordet, lyft upp staven och så kommer det ske. Para poder sustentar lo que voy a hablar ahora, Så att för att kunna hålla upp det här som jag ska tala escogí idag, dos pasajes, uno en el Antiguo Testamento så har jag valt 2 bibelverser. En från Gamla testamentet y otro del Nuevo Testamento. och ett annat från det Nya testamentet. Del Antiguo Testamento escogí Proverbios 18:21, Jag valde Ordspråksboken 18:21 que dice, som står så här. la muerte y la vida están en el poder de la lengua y el que la ama comerá de sus frutos. Tungan har makt över död och liv och de som gärna brukar den får äta dess frukt. Y el que está en el Nuevo Testamento está en Mateo 12:37.
Och i Nya testamentet, i Matteus evangeliet 12:37, palabras dichas por nuestro Señor Jesucristo, ord som har sagts av våran Herre Jesus. que dijo, Vad sa han? porque por tus palabras serás justificado y por tus palabras serás condenado. Han sa, efter dina ord ska du frias och efter dina ord ska du fällas. Es interesante descubrir que en la Biblia existe un principio Det är viktigt att upptäcka att i Bibeln så finns det en princip del poder que desatan las palabras cuando las hablamos. över den här kraften och makten som finns i ord som vi Este släpper principio ut. establece Och som que la etablerar- vida y la muerte están en el lenguaje, en la manera de hablar, en tu boca. En princip som slår fast att liv och död ligger i munnen, i tungans makt. En otras palabras, hay poder Så med andra ord så finns det en lo makt que tú hablas. och kraft i det du talar. Hay poder cuando tú sueltas una palabra Och det finns kraft när du släpper ett ord con tu labio, con tu boca. genom dina läppar, genom din mun. Si hablas vida, Som du talar liv, produce vida. producerar det liv. Si hablas muerte, Men om du talar död, produce muerte. så producerar det Ahora död. Jesús, el verbo de Dios, la palabra viva de Herren Dios, Jesus som är det levande ordet, Guds ord, Guds, palabra que vive y permanece para det siempre. ord som lever och förblir för evigt. Él dijo en el Evangelio de Mateo, como leímos hace un rato, Han sa så som vi läste i Matteus evangeliet, que tus palabras o te salvan att dina ord kommer antingen frälsa dig o tus palabras te condenan. eller så kommer de fälla dig. Y aquí no está hablando el apóstol Juan, ni Pedro, ni Pablo. Aquí está hablando el Señor Och Jesucristo. här är ingen av apostlarna som talar, det är själva Herren Jesus som talar. Ahora es muy importante, Det är väldigt viktigt. y aquí nos viene a tocar a cada uno de nosotros. Och det är det här som Es muy importante que cada uno de ustedes, de nosotros, tú y yo, det är viktigt att du och jag, vi alla, aprendamos, diga, a hablar. att vi lär oss hur man ska ¿Qué tala. tenemos que aprender? Vad är det vi måste lära A oss? hablar, Att tala. a discernir lo que hablamos. Att urskilja vad vi säger. Y lo digo porque muchos no entienden Och jag säger det här för det är många som inte förstår lo que hay en las palabras cuando son soltadas. vad som finns i orden när de väl har släppts ut. Palabras que pueden perjudicar a otros Ord som kan, o autoperjudicarse a sí mismo. där man kan döma andra eller sig själv. Sabemos Och vi vet claramente klart och que tydligt. la palabra de Dios tiene poder. Vi vet att Guds ¿Cuántos ord saben que la palabra de har Dios tiene makt. poder? Hur många vet att Guds ord har También makt? sabemos que la palabra de Dios es viva y eficaz. Vi vet också att Guds ord är levande och Más verksamt. cortante que toda espada de doble filo. Och vi vet att det är som ett dubbeleggat svärd. También sabemos que por el poder de la palabra se hicieron los cielos y la tierra. Vi vet att genom hans ord skapades himlarna och jorden. ¿Cuántos sabemos todas esas Hur cosas? många vet alla dessa saker? Pero ignoramos, Men vi känner inte till, vi ignorerar. desconocemos Vi känner inte till el poder que hay en nuestras propias palabras. kraften och makten som finns i våra egna ord. Por eso digo y recargo y subrayo, debemos aprender a hablar correctamente. Därför säger jag och understryker att vi måste urskilja och lära oss hur man talar på Dígale ett que está a korrekt su sätt. lado, tú debes de aprender a discernir las palabras que tú hablas. Säg till den bredvid dig, du behöver urskilja hur du talar, de ord du använder. ¿Estamos listos para seguir? Är vi redo för att Bueno, fortsätta? quiero que usted me acompañe al libro de Génesis Jag ville först att ni ska följa med mig till första y Moseboken. leamos en el capítulo 31 del libro de Génesis, Och vi ska till kapitel 31, los versículos 32 y versículo 33. verserna 32-33 ska vi läsa. Ponga atención, por favor, Snälla, var uppmärksamma. porque aquí están como encapsuladas ciertas cosas que a veces no nos För damos att det cuenta. finns inkapslat vissa saker. Que si usted las capta ahora de un principio, Att om ni förstår det här i början, entenderá por qué estoy diciendo que tiene que aprender a saber si habla bien o si habla mal. så förstår ni varför jag säger att ni behöver veta hur ni talar, om ni talar gott eller ont. Aquí dice, aquel en cuyo poder hallares tus dioses, Så här står det, men den som du hittar dina gudar hos no viva delante de nuestros hermanos. ska inte få leva. Reconoce que lo que yo tengo tuyo
Te conoce lo que yo tengo tuyo y llévatelo. Det som jag har inför dig, erkänn det och ta med dig det. Luego sigo leyendo. Sedan fortsätter. Escuche atentamente. Lyssna noga nu. Jacob Jakob, no sabía que Raquel han visste inte att Rakel había robado los ídolos. hade stulit de här Él no lo avgudarna. sabía. Han visste inte det. Él estaba tan seguro Så han var så säker på que los ídolos no estaban en su tienda, en su casa, att de här avgudarna fanns inte i hans hus. y descuidadamente, Och på ett slarvigt sätt, diga descuidadamente, säg det, slarvigt sätt, desató una palabra de muerte sobre la persona que los había robado, så lät han falla ett dödsord över den här personen som hade stulit de här sin saber avgudarna. que había sido su esposa Raquel. Utan att han visste att det var hans hustru Rakel som hade Raquel tagit dem. robó los ídolos. Hans fru Rakel, hon stal Ella avgudarna. se robó los oráculos que usaban para conectarse con el mundo espiritual y con el mundo físico. Hon stal något som var som orakel som användes för att komma i kontakt med den andliga världen. Eran oráculos para desatar poder. Orakel som användes för att man skulle släppa ut makt genom dem. Cuando el suegro de Jacob, es decir, Labán, Så att när Jakobs svärfar Laban, padre de Raquel, Rakels far se dio dessutom, cuenta que le faltaban los ídolos när han insåg att de här avgudarna en su var borta casa, i en su hans hus, tienda, él entró en forma desesperada då blev han desperat porque le habían robado för att de hade blivit stulna. el oráculo con el cual se conectaba con el mundo espiritual y con el mundo Det físico. här oraklet som han använde för att koppla sig med den andliga världen till den fysiska världen. Y empezó a buscarlo y no lo vio y se fue a la tienda de su yerno, Så att han började leta efter dem och när han inte fann dem då gick a la han tienda de till Jacob. sin svärsons tält, hans hem där till Jakobs hus. Y Jacob termina enojándose, Och molestándose, Jakob, han blir arg porque su suegro interrumpió. eftersom hans En su casa. svärfar avbröt och kom in till hans hus. Y en ese momento él desató, Jacob desató Och i det här ögonblicket så släppte una palabra Jakob ett ord. diciéndole a su suegro: quien tenga los ídolos que muera. Och han sa till sin svärfar att den som har de här avgudarna må dö. Pero no sabía que se lo había robado su esposa. Men han visste inte att det var hans hustru som hade stulit dem. Ahora el verso 34 y 35 del mismo capítulo 31 de tillbaka. Génesis. Till första Moseboken kapitel 31. Men nu ska vi se på verserna 34-35. Dice: pero tomó Raquel los ídolos y los puso en una albarda de un camello. Men Rakel, hon hade tagit husgudarna, hon hade lagt dem i kamelsadeln och satt sig på Y dem. se sentó sobre ellos. Hon satte sig på dem. Y buscó Labán en toda la tienda y no los halló. Laban, han sökte genom hela tältet utan att finna dem. Y ella dijo a su padre: no se enoje mi señor, Och hon sa till sin far, bli inte arg på mig, porque herre. no me puedo levantar delante de ti, Jag kan inte resa mig för dig. porque estoy con la costumbre de las mujeres, es decir, la menstruación. Jag har det som kvinnor brukar ha. Hon syftade på Y él menstruation. buscó, pero no halló los ídolos. Då sökte han efter husgudarna, men han kunde inte finna Es dem. decir, Raquel toma los ídolos de su padre, Så att Rakel, hon tar sin fars los avgudar. envolvió y los puso en un lugar Hon slår in dem och hon lägger dem y på se en plats. sentó sobre Och ellos. så sätter hon sig på dem. Y en ese momento había una palabra desatada por su esposo. I det här ögonblicket så släpper hennes man ett Esa ord. palabra decía: el que tenga los ídolos que muera. Och det här ordet var den som har avgudarna må dö. Esa palabra estaba en el aire, en la Så det atmósfera. här ordet, de här orden låg i luften i Y como atmosfären. ella era la que tenía los ídolos, Eftersom det var hon som hade avgudarna esa palabra reposó sobre ella, så sobre fall Raquel. det här orden över henne. Y después de un tiempo ella muere. Och en tid senare så dör Y hon. muere en el mismo lugar donde escondió sus ídolos. Och hon dör på samma plats där hon hade gömt de här avgudarna. Raquel murió cuando dio a luz a su hijo Benjamín. Rakel, hon dog när hon födde sin son Benjamin. Me explico. Jag förklarar. Jacob, su esposo, Så att Jakob, hennes desata make, una palabra, han släpper ut una ett palabra ord, de maldición, en förbannelseord.
y cae sobre quien había robado los ídolos. Och det är klart att det här faller över den som hade gjort detta. Y le dice a sus herederos, el que lo tenga, que muera. Och han säger, den som har dem ska dö. Y esa palabra terminó matando a su mujer, Och de här orden slutar med att de a la dödar mujer que henne. amaba la madre de sus hijos. Hans kvinna, den här kvinnan han älskade som var mamman till hans barn. Ahora, ¿cuántas veces usted y yo hemos menospreciado Hur många gånger har inte vi el underskattat poder que hay en nuestra boca? kraften vi har i våra munnar? ¿Cuántas veces desatamos una palabra Hur många gånger släpper inte vi ut ord creyendo que no habrá consecuencias? och vi tror att det inte kommer finnas konsekvenser? Creyendo que porque ya no me acuerdo, esa palabra quedó olvidada. Och- Error. Vi kanske tror att eftersom vi inte kommer ihåg ordet så har det försvunnit, men det här är ett misstag. ¿Por qué error? Varför är det här ett Porque las misstag? palabras son decretos. Därför, ¿Se da cuenta? Yo le estoy märker diciendo. ni att ord är påbud? ¿Saben? Los ángeles están celebrando mi cumpleaños. Änglarna firar pastorns födelsedag. Ay, ay, ay. Confirmamos, decreto. ¡Pah! Vi bekräftar. Ba, säger. Son decretos. De är påbud. Es tremendo entender esto. Det är otroligt att förstå detta. Y cuando uno desata una palabra, esa palabra es un decreto, tiene espíritu, tiene vida. Så när man släpper lös ett ord så det finns kraft, det finns liv i den här. Det ¿Por qué? har Porque ande. todo lo que usted desata tiene un peso espiritual. För att allting ni talar har en andlig vikt. ¿Por qué? Porque está cargada de espíritu. Varför? För det är laddat med ande. Y esa palabra reposa. Och de här orden, de vilar. Y cuando Jacob profirió, Så att när Jakob han yttrade sig, soltó esa palabra sin darse cuenta, la maldición cayó sobre su esposa y ella murió. och han släppte det här ordet oavsiktligt, men den här förbannelsen föll över hans hustru och hon dog. Dígale al que está a su lado, Säg till personen bredvid dig, hay poder en tus palabras. Vamos. det finns kraft i dina ord. Una vez más diga, hay poder en tus palabras. Säg det ännu en gång, det finns kraft Ahora i dina dígale, ord. cuidado como tú hablas. Var försiktig hur du talar. Vamos una vez más, cuidado como te expresas. Var försiktig hur du uttrycker dig. Amén. Amen. Gloria a Dios. Prisad var det Es här. increíble Det här är otroligt. cómo muchas veces nosotros menospreciamos las palabras que decimos cuando hablamos. Hur många gånger vi underskattar de orden som vi säger. Y como hablar para muchos es un ejercicio Tala är en övning, un ejercicio cotidiano, todos los días hablamos, en daglig övning, eller hur? Vi talar varje dag. dejamos de discernir nuestras palabras y empezamos a hablar con liviandad. Då slutar vi att urskilja våra ord och vi börjar tala så här lättvindigt utan att tänka. Es terrible saber que cada palabra que hablamos tiene su propio peso. Men vi ska veta att varje ord vi talar har sin egen vikt. Las palabras pesan en el mundo espiritual. Orden, de väger i den andliga världen. El peso de la palabra que Jacob desató mató a la mujer que él amaba. Vikten av orden som Jakob släppte lös dödade kvinnan han älskade. Esto es curioso, a mí Det me llama la här atención. är märkligt. Det kallar, Pero Raquel men Rakel, escondió los ídolos, por llamarlo de una manera bien entendible, debajo de sus genitales. man kan säga att hon gömde det liksom i sitt underliv eftersom hon satte sig på de här avgudarna. Dice que se sentó sobre los ídolos, Hon los satte sig cubrió con sus på de genitales. avgudarna. Creo que podemos entender lo que estoy Hur diciendo, många kan ¿cierto? förstå djupet av det här vi säger? Ahora cuando nace su hijo, Så när hennes son föds, ella muere. då dör hon i barnsäng. Ella muere en el parto Hon dör. y muere cuando se abrió su matriz. Och det är när livmodern öppnades alltså. Curioso. Det här är märkligt. Pero debo de entender que usted también está comprendiendo lo que estoy diciendo. Jag hoppas att ni också förstår det jag säger. Es decir, y durante un tiempo, Det är som att säga att det som under en tid, antes que ella muriera, se fue incubando en Raquel, det som hade inkuberat inom Rakel, desde que cayó esa palabra de maldición,
sedan det här förbannelsen hade fallit de över parte henne de su esposo, och från hennes man dessutom. se fue incubando una gran amargura. Det var som en enorm bitterhet hade Dígale liksom que está a su lado, es samlats upp. peligrosa la amargura. Vamos, dígale. Säg det till personen bredvid dig. Dígalo fuerte, Bitterheten är es farlig. peligrosa la amargura. Bitterheten är farlig. ¿Cómo lo sabemos? Så som vi vet. Porque Raquel maldijo al hijo que esperaba. För att Rakel, hon förbannade den sonen hon väntade. ¿Sabe cómo le llamó? Vet ni hur hon kallade Le honom? llamó Benoni. Hon kallade honom Benoni. Benoni, es Benoni. decir, hijo de la izquierda. Det betyder vänstersonen. La izquierda en varios pasajes de la escritura Vi vet att vänster i flera bibelavsnitt representa maldición. representerar det förbannelse. ¿Me está entendiendo? Förstår ni? Por ejemplo, el ladrón que estaba crucificado a la izquierda del Señor Till exempel den tjuven som var korsfäst till vänster om Herren. fue el que se perdió. Det var han som gick Pero el förlorad. que estaba crucificado a la derecha del Señor Men det som korsfästes till höger om Herren se salvó. blev frälst. ¿Me está entendiendo? Förstår ni? La Biblia dice que cuando llegue el tiempo final, como ahora que está por llegar, Bibeln säger också att i ändetiden så som vi lever nu y el Señor llame a su kommer iglesia, Herren att kalla sin församling. vendrán a la derecha del Señor. Då kommer vi att komma och ställa oss på hans högra sida. No vendrán a la izquierda del Vi ska Señor. inte vara på hans A vänstra la sida. izquierda del Señor estarán los malditos del På Señor. hans vänstra sida ska vara de som är förbannade av Herren. Usted la Biblia jamás escuchará Ni kommer aldrig i o Bibeln att leerá höra que diga att det ska stå i la Bibeln. palabra extiende tu siniestra, Det står aldrig sträck ut din vänstra hand. o extiende tu izquierda. Sträck ut din vänstra Usted no hand. va a oír o no va a leer eso. Ni kommer aldrig i Bibeln att Usted lo que va höra a läsa det leer här. es extiende tu diestra, extiende tu mano Det derecha. ni kommer höra däremot det är att sträck ut din högra hand, din högra arm. Entonces Raquel llamó a su hijo Benoni, Så att hon, när hon kallade Rakel sin que son Benoni, significa hijo de maldición, som betyder förbannelsens son, hijo de dolor, en smärtas son, hijo del quebranto, son som har brytit ner. como queriendo culpar a su hijo Så som hon, det var som om hon ville skylla på sin por son la terrible amargura que cargaba ella. för den här hemska bitterheten som hon bar. Esto es cuestión de que lea la escritura y se da cuenta que no hay una revelación, hay que leerlo con detención, eso es todo. Förstår ni att när man läser ordet så måste man läsa det sakta och tänka på de här Ahora, detaljerna. cuando Jacob, su esposo, Så att när Jakob, hennes man, se da cuenta när han märker el detta, peso de maldición cuando su esposa desata sobre su hijo maldición, när han inser den här tyngden av förbannelsen som hans hustru ¿Qué har hizo lagt över él? sonen. Vad gjorde Jakob? intervino con una autoridad superior a la de ella Han ingrep med en högre auktoritet än henne y anuló, och han upphävde, canceló han tog ut el decreto que ella había declarado sobre su hijo, det här påbudet som hon hade uttalat över sin son. diciéndole no se va a llamar Benoni, Han sa till henne, du ska inte kalla honom Benoni. no permitiré que maldigas a nuestro hijo, Jag ska inte tillåta dig att förbanna våran son, sino que su nombre será Benjamín, utan hans namn ska vara Benjamin. hijo de la Det bendición. betyder välsignelsens son. Y anuló el decreto que ella había declarado sobre su hijo. Och han upphävde det här påbudet som hon hade uttalat över sin son. ¿Por qué? Porque entendió Varför? Jo, för att han que había förstod un peso att det var en tyngd över det här. en lo que ella había desatado. Det som hon hade uttalat. Lo triste Det som är sorgligt, fue que Jacob pudo anular la Ya. maldición sobre su hijo, det är att Jakob, han kunde upphäva den här förbannelsen över sin son, pero no pudo darse cuenta men han kunde inte que había märka maldecido a su esposa. att han hade förbannat sin fru. Diga hablar descuidadamente. Säg med mig, att tala vårdslöst. No sé si me están Jag entendiendo. vet inte om ni förstår mig. Muchas veces enseñamos a la gente, Vi lär ofta ut till människor, me incluyo, enseñamos a la gente och jag inkluderar mig själv, att vi lär ut till lo que människor nosotros mismos no hemos aprendido por experiencia. det som vi själva inte har levt av erfarenhet. ¿Por qué? Porque Jacob anuló enviando un decreto sobre el decreto de Raquel, Därför, jo, för att han hade upphävde det här påbudet som hon hade uttalat. anuló la maldición que había sobre Benjamín
Och han tog bort den här förbannelsen Le som låg cambió su över nombre de Benjamin Benoni a Benjamín. genom att han bytte hans namn från Sin Benoni till embargo, la Benjamin. palabra que antes había desatado Men det här ordet som han själv hade uttalat tidigare, reposó sobre su esposa y la mató. istället vilade det över hans hustru och hon dog. Dígale al que está a su lado, Säg till den vid eran sida, sobre ti reposan palabras. ord vilar över dig. Se lo voy a repetir. Sobre cada uno de nosotros reposan palabras. Över var och en av oss vilar ord. Hay palabras que reposan sobre uno. Det finns ord som vilar på en. ¿Sabía usted que cada uno de nosotros somos un asiento de decretos? Vet ni att vi är som ett säte för massa förordningar, massa ord? Me están mirando medio raro, pero no se Ni preocupe. tittar på mig lite konstigt, men oroa er ¿Sabía inte. usted que usted camina bajo el efecto de una palabra? Vet ni att ni kan gå och leva under effekten av ett ord? Me explico, cuando sobre mí desatan una palabra, Jag ska förklara. När man lägger alltså ett ord över mig, cuando soy niño y me la repiten 10 veces, så vi säger att ett ord släpps över mig när jag är liten och det upprepas 10 gånger. esa palabra envuelve mi alma, Då blir det här som en del av min själ, mi mente, i mitt sinne. en un estilo de vida Och det är nytt som en livsstil. que llega un momento donde tú vives por la palabra que te desataron. Och då kommer en tid där du lever utefter det här ordet som släpptes över Y dig. cada vez que hay una crisis, Så varje gång det är en kris, porque te dicen, te habían dicho muchas veces, eftersom de har sagt till dig så många gånger tú no sirves para nada. att du är inte bra för någonting. ¿Ha escuchado alguna vez que le hayan dicho una Har palabra ni hört parecida? att någon har sagt du är Tú no sirves värdelös? para nada. Att du är värdelös. Y como se la repetían tantas Och veces, eftersom de har upprepat det här så många gånger, cuando llega una crisis, så när det kommer en kris, esa palabra så är det här ordet, reposó sobre tu vida den vilade över ditt liv. y vas a llegar a entender que tú personalmente, total, yo no sirvo para Och då nada. kommer du märka att du som person, du är värdelös. Porque te lleva a vivir aquello que declararon, porque empieza a gobernarte desde niño hasta grande. För att orden, de för dig att leva det som har blivit talat över dig från liten. Por när du blir eso vuxen. tú tienes que tener cuidado con las palabras que has soltado sobre tus hijos. Därför måste du vara försiktig med de ord som du har släppt lös över Porque dina sin barn. saber lo has dañado y hoy día no saben cómo pelear, cómo guerrear con aquello que se ha presentado y cómo me salgo de esto. För du vet ju inte vad som kommer hända sen, att hur man ska leva, hur man ska komma över det som redan har gjorts. ¿Por qué? Porque esa palabra es como una investidura, una För vestidura. att de här orden är som något man klär sig i. Quizás tú cuando eras niña, Så när mujer, du kanske själv var barn, te dijeron a ti, nadie te va a querer så ingen kommer älska dig. porque tu mamá en un momento de enojo, Vi de säger descuido, att din förälder, din mamma, när hon var arg, desató esa palabra sobre tu Hon vida. sa de här A ti orden över dig. nadie te va a querer. att ingen kommer älska dig. A ti nadie te va a querer. Dig kommer ingen att Tú älska. nunca vas a tener un marido. Du kommer aldrig få en man. ¿Sí? Ja. No vas a poder tener pareja Du kommer inte kunna ha en partner. porque no sirves para nada. För du är värdelös. Porque eres una niña inútil. Varför? För du är en värdelös flicka. Uy, uy, uy. Oj, oj, oj. Sigo o me callo. Ska jag vara tyst eller ska jag fortsätta? Voy a seguir aunque ustedes quieran callarme. Jag ska fortsätta trots att ni vill tysta mig. Tú no sirves como mujer. Du är värdelös Tú no som sirves como kvinna. madre. Du är värdelös som mamma. Así que llega ese momento Och det kommer komma den här en tiden. que aparece un divorcio de repente. Där helt plötsligt får en skilsmässa som Y tu uppstår. marido te empieza a decir, tú no sirves como Och då mujer. kommer din man också säga, du är no värdelös sirves som kvinna. como madre. Du är värdelös som mamma, som Y tú kvinna. dices, ¿por qué me dicen siempre lo mismo? Och du kanske frågar dig, varför säger de hela tiden samma sak till mig? Porque esa palabra marcó tu vida por lo que te dijo tu För madre att de desde här niña. orden blev som ett märke över ditt liv sen du var liten. För att Por din eso förälder Jacob sa det. anuló Därför så tog la Jakob palabra bort que desataron sobre su och hijo. han ogiltigt förklarade de här orden som mamman hade talat över No deras serás son. Benoni, serás Han sa, Benjamín. han kommer inte vara Benoni, han kommer vara Benjamin. En otras palabras, yo voy a anular Med andra ord så sa han, jag esa ska palabra ogiltigt porque no förklara. quiero que mi hijo
camine sobre maldición, Jag ska ogiltigt förklara det här orden, för jag vill inte att min son ska leva i sino förbannelse, camine en bendición. utan att han ska leva och gå i ¿Me está välsignelse. entendiendo? Förstår ni? Pero cuando usted y yo no tenemos discernimiento espiritual, När vi saknar andlig urskiljning no podemos romper los decretos, kan vi inte bryta de här förordningarna. decretos que nos atan. Det är de som binder oss. No podemos anular las palabras que desataron. Vi kan inte ogiltigt förklara de här orden som har släppts lös. Por eso yo digo que todos, de una manera u otra, caminamos por las palabras que cargamos. Därför säger jag att var och en av oss till Y usted olika puede grad estar en la lever iglesia y under puede ord. llevar años viviendo en las cosas del Señor. Ni kan ha många år i Herrens Sin väg. embargo, no entiende por qué le pasa lo que le pasa Och por ni el kanske momento. fortfarande inte förstår varför det som sker er sker. ¿Por qué me enojo con tanta rapidez? Varför blir jag så arg? Kanske ni frågar. Le puede echar la culpa a lo que quiera, Och ni kan skylla på vad som helst. pero usted se enoja con Men ni rapidez. kanske blir så här Tiene un otroligt arg. carácter, Dios mío, Vilken karaktär. terrible. Parece que todos marcharan en la casa como si fuera el servicio militar. Det känns som att i huset alla skulle vara som militär. Aquí el que manda soy yo. Här är det jag som bestämmer. Y se impone palabra. Och ni tvingar på. ¿Pero por qué? Men varför? Porque se formó en una casa För donde ni- la autoridad se imponía de esa manera. För ni kanske själva formades upp i ett hem och levde där auktoriteten Y se var på det acostumbró sättet. a rechazar las autoridades delegadas. Så att de här auktoriteterna som har funnits, du kan inte släppa lös dem. Una vez más dile al que está a tu lado, dile, Sí. hay poder en tus palabras. Vamos. Säg återigen till den bredvid dig, det finns kraft i dina Dígalo ord. fuerte, hay poder en tus Det palabras. finns kraft i ditt ord. Todo lo que tú digas, Så allt det du säger, todo lo que tú le digas a tu hijo, allt det du säger till ditt barn, tú eres capaz o no eres capaz. du är kapabel eller du är inte kapabel. Son palabras poderosas. Det är kraftfulla ord. Estaba leyendo con mi esposa la escritura ayer en Corintios. Jag och min hustru, vi läste i Korintierbrevet. Y Corintios, usted sabe que había hartos problemas Ni dentro de vet la att det var congregación. många problem innanför församlingen Pero i el Korintien. saludo que le hacía el apóstol Pablo a ellos era de pura bendición. Men vet ni, den hälsningen som apostel Paulus gjorde, det var bara La välsignelse. gracia de Dios está sobre Guds ustedes. nåde över La er. bendición de Dios está sobre Herrens ustedes. välsignelser är över Usted er, sa carga han. la bendición del Altísimo. Ni bär Y Herrens soltaba välsignelse. palabras impresionantes. Och han sa så många otroliga Es ord. importante lo que nos dicen y el parecer que debemos de tener para que haya unidad. Det är så viktigt det som de säger till oss och det som man säger för att man ska skapa No enighet. solamente en una iglesia como esta, Inte endast som en församling som sino en denna, tu propia casa, utan även i ditt en eget tu hem, familia, innanför din familj. para que sepan que cada vez que tú abres la boca es para bendecir y no para qué sé yo, maldecir a Så tu att hijo. man ska veta när du öppnar din mun så är det för välsignelse och inte för att förbanna. Muchas veces nosotros vivimos una realidad de un decreto que nosotros mismos hemos declarado sobre nosotros. Det finns tillfällen då våran verklighet är resultat av våra egna ord, våra egna Y beslut. lo digo porque a veces en tu propio matrimonio, Jag säger det för att även i ditt eget äktenskap, quizás tú o quizás ella, kanske mannen eller hustrun profirió una palabra de maldición föredrog ett ord som är förbannelse por estar enojados. för att den var arg. Dígame usted, ¿cuántas cosas dice cuando está enojado? Säg till mig, hur många saker säger inte ni när ni är Yo le arga? voy a decir que me cuente porque no quiero yo llegar vivo a la Jag vill casa. inte att ni ska berätta för mig, för jag vill att ni kommer hem levande. Sabemos que cuando estamos enojados somos capaces de decir tonteras Men vi vet att del, när man porte, är arg, del tamaño de un portaavión. då kan man verkligen säga dumheter. ¿Por qué? Porque nos dejamos llevar por la emoción, por el enojo. Varför? Jo, för att vi låter oss att föras av våra känslor, av våran Y cuando ilska. estamos llevados por las emociones, desatamos palabras que no debería nunca usted haber dicho. Och när vi är så här arga, då låter vi ord släppas som vi aldrig borde ha sagt. Muchas veces en nuestro enojo desatamos decretos Många gånger så talar vi i que no våran sabemos ilska que van a reposar sobre alguien, ord som vi inte vet kommer stanna kvar över någon. por ejemplo, o sobre ti mismo. Eller över dig själv för den Por delen. ejemplo, cuando decimos, Som när vi säger till exempel,
Lo mejor que puedo hacer en esta vida Det bästa jag kan göra i det här es livet estar solo o sola que mal acompañado. är att jag är hellre ensam än i dåligt sällskap. Y puede que lo diga en medio de una Och crisis du kanske säger det mitt i en kris, y terminas solo o terminas sola. och så slutar det med att du blir ensam. Y no entiendes qué pasa. Och du kanske inte förstår vad Lo som que händer. pasó es que estás viviendo en un decreto que tú mismo te declaraste. Det som händer är att du lever i en dekret som du själv hade utfärdat. Ese decreto te está cubriendo como una vestidura. Och det här täcker dig som en klädsel. Esa palabra tiene vida De här orden har liv y se mueve en un mundo espiritual och de rör sig i den andliga världen. a favor o en contra tuya. Antingen till din fördel eller emot dig. Las tinieblas, escúchame bien, Lyssna noga nu. Mörkret, se someten a esas palabras. de underskattar inte ett ord. Caminan en una palabra. Las De tinieblas caminan en una mörkret palabra. vandrar i ett ord. El mundo espiritual Så den andliga världen se mueve por palabras. rör sig också genom ord. Por eso el Señor Jesucristo le dijo a Pedro: Det var därför som Herren sa till Petrus todo lo que tú atares en el cielo att allt det du binder i himlen será atado en la tierra. ska vara bundet här i världen. Escúcheme, todo Lyssna på mig, allt. lo que tú declares, Det som du uttalar, atándolo, det du binder, aquí tanto en la tierra como en el cielo, será atado. El cielo responde a tus palabras. här på jorden så som i himlen, så att himlen svarar på dina ord här. Etcétera. El cielo va a responder a todo lo que tú hagas en la tierra. Så att himlen kommer att svara på allt det du gör här på jorden. Pero en el cielo Men inne i himlen, también están las fuerzas del mal. där finns det också ondskans krafter. La Biblia dice que no tenemos lucha contra carne ni sangre, Bibeln säger att vi strider inte mot kött och blod, sino contra utan mot vad? principados, potestades, gobernadores, las tinieblas, etcétera. Vi strider mot furstar, makter, härskare i himmelriket och så vidare. Es decir, el cielo responde Så att himlen svarar alltså a tus palabras. på dina ord. Y como tú no entiendes, Och när du inte a förstår, veces tú estás atado por el diablo. då är du bunden till djävulen. ¿Por qué? Porque Varför? le has entregado tu legalidad Jo, för al att du har enemigo. gett Legalidad. du har gett honom laglig kraft. Y cuando tú proferiste una palabra När du que yttrade ett ord pasaste a la suscripción del terreno del enemigo. så att du gick med ditt ord över till hans territorium. ¿Aló? Hallå där. Bueno. Entonces el enemigo toma tus palabras. Så att fienden tar dina ord. Es más, déjame decirte algo. Och låt mig säga något mer till er. En el infierno Att i helvetet hay escribas. ¿Sabe usted qué Finns son det- los escribas? det finns skrivare. Vet ni vad det är? Son secretarios Det är som sekreterare que escriben en el infierno. som skriver i helvetet. Cada uno de nosotros tiene su propio escriba en el infierno, Så var och en av oss har en egen sekreterare i helvetet que te están vigilando, som vakar över oss, que registran todo lo que tú haces en la tierra. som skriver allt det du gör på jorden. Por lo tanto, tú cuando desatas una palabra, Så när du släpper ut ett ord el escriba la está anotando och du säger det, då y esa skrivs palabra det ner. está como resguardada Och det här ordet det blir bevarat. y se produce en una operación Och så producerar det ett verk, en mission. porque está en su derecho el enemigo Varför? Jo, för det är fiendens rättighet då de maldecir tu vida. att förbanna ditt liv. Por eso es que cuando Jesús murió, escúcheme bien, Så lyssna noga nu. Det är därför som cuánto när da gloria a Jesus Dios dog, por Cristo muerto en la cruz. hur många prisar Herren för att Cuando Kristus dog på Jesús korset? murió en la När- cruz, När Jesus dör på la korset Biblia dice säger Bibeln que Él anuló el acta de decretos que había en nuestra contra. att han tog bort den förbannelsen, dekreten som Levanta fanns tu mano y emot gloria a oss. Dios. Säg prisad vare Herren. Que significa que habían registros, Det betyder att det fanns register över. que habían registros, decretos Det fanns dekreter, register, legales alltså juridiska en nuestra register contra, mot oss. de palabras que fueron emitidas
med ord som utfärdades, decreto a causa del pecado, de la maldición. dekret som på grund av förbannelsen, på grund av Y synden. eso significa que los escribas del infierno Och det här gör att de här sekreterarna, de här skrivarna Habían- i helvetet, habían registrado. de hade antecknat dem. Por eso la Biblia dice que la paga del pecado, ¿qué es? Det är därför som Bibeln säger att syndens lön är döden. ¿Qué es la paga del pecado? Vad är La lönen för muerte. synden? Det är döden. Escúcheme, la muerte se activa Och döden aktiveras cuando hay pecado. när det finns synd. También se activa På samma sätt cuando aktiveras yo desato una palabra de maldición. när jag släpper lös ett ord av Se förbannelse. produce un movimiento Det produceras en en rörelse el mundo espiritual i den andliga världen. para responderle a la palabra de la misma manera Svara på ordet på samma sätt que Jacob desató esa palabra y su mujer murió. så som Jakob uttalade det här ordet och hans hustru dog. Yo no sé si me estoy explicando. Jag vet inte om jag Usted tiene la förklarar mig. oportunidad de escucharlo unas 12, 14, 20 veces hasta que le caiga la chaucha. Ni behöver höra det här 12-14 gånger så att ni Entonces förstår. usted va a andar con un bozal así. Då kommer ni verkligen gå med munkavel. Se va a enojar y va a pegar un golpe en cualquier lugar y va a volver tranquilito. Ja, ni kanske går och slår på en vägg och så kommer vi se er tysta. O se va a gritar al bosque. ¡Ah! Ni kanske står och skriker rakt ut. Bueno, yo quiero leerle algo interesante Jag vill läsa något annat intressant correspondiente a esto. som ett svar på detta. Quiero que leamos Josué Om vi går till Josua 6:26. kapitel 6, vers 26. ¿Qué vamos a leer? Vad ska vi läsa? Josué 6:26. Arriba Josué está en la 6:26. pantalla para que usted no se pierda una palabra. Det står på skärmarna så ni inte missar. Ahí dice lo siguiente. Så här står det där. En aquel tiempo hizo Josué un juramento Vid den tiden svor Josua en ed diciendo, och han sade. es decir, que Josué ya hizo un juramento, Pero desató una palabra, Det betyder att han gjorde ett löfte, en ed. Han släppte soltó lös ett ya ord. una palabra Då släppte han ett ord diciendo, och han sa. maldito delante de Jehová el hombre que se levantare y reedificare esta ciudad de Jericó. Förbannad inför Herren är den man som tar sig för att bygga upp denna stad Jeriko. Sobre su primogénito eche los cimientos de ella y sobre su hijo menor asiente, ¿qué? När han Puertas. lägger dess grund ska det kosta honom hans förstfödde son, och när han sätter upp dess portar ska det kosta honom hans yngste son. Josué Josua, declaró una palabra han förkunnade ett ord y esta decía que el que se atreva a reconstruir Jericó och det han sa att den som vågar bygga upp lo Jeriko va a pagar con 2 hijos. ska betala för det med 2 Lo va a söner. pagar con el hijo mayor Han ska betala det med y den lo va a äldste pagar sonen con el hijo menor. och den yngste sonen. ¿Recuerda usted bien, cierto, la historia, lo que pasó ahí en Jericó? Så kom ihåg nu vad som hände i Jeriko. Cuando esta ciudad se destruyó por el poder de Dios. Vi vet att staden förstördes La genom Biblia Guds dice makt. que ellos, los israelitas, dieron vuelta por 6 días. Vi vet att israeliterna de gick runt där i 6 dagar. Durante 6 días rodearon la ciudad. De omringade staden i 6 Y dagar. dice que al 7º día Och på den 7:e dagen står det Josué ordenó que tocaran las bocinas, Då las sa trompetas, Jericó lo que sea. att de ska ljuda hornen. ¿Y qué pasó? Och vad skedde då? Que cayeron los muros Då faller murarna. y sobre esta ciudad Och över det här landet, den här Josué más staden, tarde desató esta palabra de que el que levante la ciudad så sa Josua det här orden, för den som lo reser va a upp staden pagar igen con 2 hijos, ska betala med 2 söners con el liv. mayor y con el menor. Med den äldste och den yngste. Era una palabra de muerte sobre Jericó y sobre el que se atreviera a hacerlo. Så det vilade ett dödsord över Jeriko och den som vågade bygga upp staden igen. ¿Qué cree usted que pasó? Vad tror ni skedde? En Primera de Reyes, Om vi går till första kungaboken, capítulo 16, verso 34, kapitel 16, vers 34. dice así, Så här står det. ahí arriba está. En su tiempo, Hiel de Betel Under hans tid byggde Hiel från Betel. reedificó Jericó. Han byggde åter upp Jeriko.
A precio de la vida de Abirán, su primogénito, echó el cimiento. Och när han lade grunden till staden kostade det honom hans äldste son Abiram. Y a precio de la vida de Segut, su hijo menor, puso sus puertas. Och när han satte upp dess portar kostade det honom hans yngste son. Conforme a la palabra que Jehová había hablado por Josué, hijo de Nun. Detta hände enligt det ord som Herren hade talat genom Josua, Nuns son. Nadie, Ingen, absolutamente nadie, absolut ingen debiera o podía reedificar kunde Jericó. eller borde ha återuppbyggt Jeriko. Pero se levantó un hombre Men det kom en man y dijo, yo no creo en eso. och så sa han, nej, jag tror inte på det här. Yo voy a reedificar Jericó Jag ska bygga upp Jeriko, porque sa veo han. que es una ciudad För fortalecida, att jag fuerte, ser att det är en stark y la stad voy a levantar. och jag kommer att bygga upp den. Cuidado, Var försiktig. había una palabra sobre la persona que se atreviera a hacerlo, Det fanns ett ord, en förbannelse över den personen som skulle våga como att göra diciendo, detta. si te atreves a hacerlo, Det är som att man ska säga, om du te va vågar a göra det costar här, la vida de tus dos då hijos. kommer det kosta dig dina 2 söners liv. Y cuando este hombre empieza a reedificar, Så då när han börjar att le costó la återuppbygga, vida del hijo mayor då kostade det först honom y hans le costó äldste la sons vida de liv su hijo menor. och sedan den lille sonens ¿Por liv. qué? Varför? Porque había una palabra desatada por una autoridad espiritual. För att det fanns ett ord av en andlig auktoritet, ett ord som den hade sagt. Lo que estoy haciendo, intentando hacer, Det jag försöker göra, es crearte conciencia, hermano, det är att skapa ett förstånd i dig. que tú tienes que cambiar la manera de hablar. Att du behöver ändra ditt sätt att tala. Porque lo que hablas, För det du talar, porque a veces tenemos nosotros un lenguaje de maldición för ibland har vi ett sätt att tala med förbannelser. por causa de un enojo. Kanske på grund av att vi är arga. Y en el enojo decimos cosas Och när vi är arga säger vi que saker creemos que va a quedar en el cuarto donde, Som vi está, tror donde las dijimos escondido. att Nadie det kommer más stanna i det la ha där escuchado, rummet. nadie se entera. där vi sa det. Det är ingen som har hört det, det är ingen som har märkt det. Quizás lo puede hacer a puertas cerradas, Vi enojado. kanske till och med kan enojada, göra det bakom stängda dörrar. Pero esas palabras no quedan encerradas ahí. Men orden blir inte kvar där. Son decretos que se han dado De är dekreter, de släpps y están fria, en la släpps ut. atmósfera. Och de finns i atmosfären. Quizás esté encerrada en el baño diciendo del 1 al 1000. Det kanske kan vara att de är kvar i Porque estás tan i hasta ett aquí con rum. la Att det är gente sådär. que dice lo menos que merece esa persona es que se muera. Man kanske säger det är det minsta den här människan förtjänar, låt den dö. ¿Cuántas veces, dígame, sin levantar la mano, usted con la cabeza, con la mente ha matado tanta gente? Hur många gånger har inte ni, inte med era händer, med era tankar dödat så många människor? Estoy, parece, gente con gente. Förbannade människor No som me har gjort det decís här que mot no, mig. porque no se vaya a hacer el tontito, la tontita. Det kanske man inte vet. Vad man Enojado ska. decimos cosas Men vet ni, vi kan inte lura oss själva. Vi que säger más saker när vi tarde är nos arga. arrepintamos, pero ya las soltamos. Och så är det. Que esa persona muere. Och den här personen, ännu Y mindre. uno cree que porque drenó el enojo que tenía, Och man tror att för att man är så arg, sin saber la dejaste en la atmósfera, esa men palabra. utan att veta så släppte man ut någonting i Y atmosfären. se convirtió en un decreto. Och det blev en dekret. Los escribas tomaron notas. De här skriftlärda, de noterade, de här Y de sekreterarna. pronto empiezan a aparecer en tu vida momentos Och plötsligt så börjar det komma upp, dyka upp i ditt liv donde tú stunder no sabes cómo pelear där du inte vet hur du ska strida emot con det här. situaciones Med que tú situationer misma provocaste som du o tú själv, mismo provocaste con tus propios decretos. som du själv provocerade fram genom dina ord. Avanzado la hora. Är ni trötta? Nadie Ingen puede reedificar los muros porque får, va a pagar con sus dos hijos. ingen kan bygga upp murarna, de kommer betala med sina Y 2 el barn. que se atreva a reedificar, decía ahí, Och den som vågar bygga upp, sa de, paga con la vida del hijo mayor y del hijo menor. betalar med den äldste och den yngste sonens liv. Muchas veces solo creemos en el poder de la palabra
Många gånger så tror vi bara på ordets kraft para ser prósperos, för att det ska gå bra för oss, vi ska para vara estar välmående, sanos, för att vi ska vara friska, para ser för att vi ska libres. vara fria. Y eso está bien. Och det är Por bra. favor, no vayan a mal entender. Está bien. Missförstå inte, det här är bra. Pero ¿cómo está usted hablándole a los suyos? Men hur talar ni till andra? ¿Cómo habla usted sobre sus propias Hur finanzas? talar ni över era egna finanser? Es que a mí siempre me va Man mal. kan säga, det går alltid dåligt för mig. Claro, como fracasaste una vez, ya Ya. te pusiste el título que siempre te va a ir mal. Eftersom du misslyckades en gång så lägger du den här titeln på dig själv att du Pero alltid är ¿por qué te misslyckad. está yendo mal en varias cosas? Och då börjar det gå dåligt i flera olika Porque se saker. está cumpliendo la palabra que tú mismo desataste. För att det här orden som du själv har sagt börjar uppfyllas. Si hiciéramos memoria Om vi skulle bara minnas de todas las palabras que hemos hablado, av alla ord vi har talat, creo que hemos hablado mucho más del mal que hemos hablado del bien. så tror jag vi har talat mycket mer dåligt än bra. Tenemos la tendencia a hablar lo malo. Vi har den här tendensen att uttrycka oss om det dåliga. ¿Sí o no? Ja eller nej? Tenemos esa tendencia de hablar más de lo malo que de lo bueno. Vi har tyvärr den här tendensen att tala mer om det som är Usted dåligt puede än det som tener går bra. gratitud. Ni kan, Usted ha, puede tener gratitud. kan ni ha tacksamhet? Pero por causa de esa manera en que hemos crecido, Me nos parece- da vergüenza decir que estamos llenos de gratitud. Men tack vare det sätt som vi kanske Y lo har blivit callamos. uppfostrade så vill vi inte säga det utan vi bevarar det. Usted debiera de estar agradecido Men ni bör vara tacksamma porque alguien le ha hecho la comida. för att Oiga. någon har gjort en mat till er. A mí me la hizo toda la vida mi mujer. Min hustru har gjort det till mig hela mitt liv. Y gloria a Dios, ojalá que siga Prisa- haciéndola. No. Var det Herren och att hon ska göra det? Pero he entendido Men jag har förstått durante este tiempo att under den här en que tiden me pude sacar los guantes att jag kunde ta av mig y empezar a handskarna hacer lo que no había hecho nunca. och börja göra det jag aldrig har gjort förut. A entender Att förstå y a dar gracias och säga tack por todas las veces que ella me ha hecho un plato de för comida. alla gånger som hon har gjort en tallrik mat till mig. ¿Cuánto dan gloria a Dios por Hur många esto? prisar Herren för detta? Alguien te puede hacer la comida todos los días. Någon kan laga Y mat me till dig pregunto, ¿y varje por dag. qué no le agradeces? Och varför är du inte tacksam? Carepalo, ¿por qué no le agradece? Varför är du så otacksam? Varför är du inte tacksam? Usted debería estar agradecido. Ni bör vara tacksamma. ¿Por qué no bendice las manos Varför välsignar ni inte ställer que händerna ponen ese sartén a freírle un huevo por där lo de lägger den menos? här stekpannan och de kanske friterar ett ägg? ¿Por qué le cuesta expresar gratitud? Varför är det så svårt att uttrycka tacksamhet? Pero cuando se quema el huevo, Men när ägget blir bränt, ahí sé que saca Där. toda la artillería. No sirves para ni para freír un ja, huevo. då kan man ställa, du förtjänar inte ens, alltså, du kan inte ens steka ett ägg. Y usted no sabe cómo se siente esa persona. Men ni vet inte hur den här personen känner sig. Apagada, humillada, aplastada. Kränkt, nedtryckt. Diga conmigo, debo aprender a bendecir las manos que me bendicen. Räck upp era händer och säg, jag bör lära mig att välsigna de händerna som välsignar mig. El otro día me corté el pelo. Idag när jag klipper håret, No sabía dónde cortármelo. jag visste inte vart. Y resulta que me di cuenta que el hermano Matías corta el pelo. Och jag fick veta att vår broder Mattias, han klipper hår. Y le dije, ¿tú cortas el Och så pelo? sa Mattias, klipper Te du vi en hår? un video. Jag såg dig i en Sí, video. pastor, me dijo. Han sa, ja pastor, jag... Me dijo, ¿quieres que se lo corte? Claro que Han sa, vill du att sí. jag ska klippa det? Han sa, självklart. Y fui a la peluquería donde Och corté jag el pelo. gick dit där han arbetar. Y cuando me estaba cortando me dijo, no, yo andaba buscando una excusa para bendecirlo a usted, pastor, también. Pero usted se me adelantó. Och han sa, jag sökte ett sätt att kunna välsigna er pastor, men ni skyndade er. Y yo le dije, ¿me puedes permitir algo?
Han sa, kan du tillåta mig någonting? ¿Qué, pastor? Han sa, vad? pastor? Bendecir tus manos. Jag ska välsigna dina Yo händer. bendije las manos de él. Och jag välsignade hans händer. Bendije todo lo que él haga con sus manos. Och jag välsignade allt han gör med sina händer. Porque lo que él va a hacer con sus manos, aunque sea lo que sea más adelante, va a traer beneficio a toda su familia y a la gente que él está haciendo estos servicios. Porque För det han gör med sina händer, det kommer föra med sig välsignelse till honom och hans familj. si el lugar Så i den här platsen, de hablar mal, hablaras bien, så istället för att man ska tala illa, att man ska tala det som är tu gott, vida sería una bendición y no una maldición. då kommer ditt liv att vara en välsignelse och inte en förbannelse. ¿Por qué crees que tú que el enemigo te enseña a maldecir, pero nunca te enseña a bendecir? Varför tror ni att fienden lär oss att förbanna men Usted ha aldrig visto a välsigna? Satanás que se le presente y le digo, quiero que bendigas al pastor hoy día. Nu, om Satan skulle komma ska jag säga, jag vill att du ska välsigna pastorn idag. Skulle No, Satan él säga nunca det? te va a enseñar a bendecir, Han te va a kommer- enseñar siempre a maldecir. Satan kommer aldrig att lära dig att välsigna, han kommer aldrig Pero att ¿qué föra dijo dig till Jesús? förbanna. Men vad sa Jesus? Ama a tus enemigos, Han sa, älska dina fiender. bendice al que te persigue, Välsigna den som dale förföljer de dig. comer al que está contra ti, Ge mat till den som är emot hazle el dig. bien a todos. Gör gott till alla. ¿Por qué lo dijo? Varför sa han Porque det? cuando hacemos el bien a todos, För att när vi gör det som är gott mot somos alla, nosotros mismos los más bendecidos. då är det vi själva som är de mest välsignade. Alabado sea el nombre de Dios. Prisat vara Herrens namn. Hay gente que diga gloria al nombre de Finns det någon som Cristo. kan ära Herrens Diga namn? gracias a Dios. Hoy lo que yo quiero hacer Det jag vill göra idag es revocar, är att återkalla, anular ta bort las palabras de orden que se han proferido sobre tu vida y la que tú misma proferiste de ti misma. som har talats Och det över till ditt liv, eller de du själv har talat över ditt liv. Jacob lo hizo Så som Jakob gjorde. porque era una autoridad superior. För att han var en auktoritet som var över. ¿Sabes que debemos de ser reconocidos Vet ni att cuando somos llamados por Dios para ser una autoridad? vi bör vara medvetna när vi är kallade av Gud att vara en auktoritet. Hay autoridades superiores. Det finns auktoriteter som är Es överlägsna. importante entender que hay una jerarquía que le guste a quien le guste o no Det le är viktigt guste. att veta att det Dios finns la en ha puesto. hierarki. Oavsett om vad man tycker så Dios är ha det Gud puesto som har lagt dem. autoridades Gud har lagt que hay que auktoriteter respetar, someterse. och man måste respektera dem och Hallå? underkasta sig dem. Sean tanto para un gobierno, para un país, como para una iglesia. I en församling, i ett Leyes samhälle espirituales de och så sometimiento. vidare. Lagar, man behöver underordna sig dem. Yo tengo un hogar. Jag har ett hem. He sido autoridad para mi familia. Som har varit en auktoritet för min familj. He sido una autoridad por la gracia de Dios Och jag har auktoritet tack vare Guds nåd. para la iglesia. Ustedes mismos lo reconocen. Och här över församlingen som ni också erkänner. Y aún más me aumentó esa gracia de autoridad de estar a cargo de varios pastores de diferentes iglesias como cabeza de Jag har ellos. även auktoritet över andra pastorer, de som själva är pastorer i sina Es församlingar. decir, Det är att säga, me ha otorgado Dios andar en autoridad y vivir en autoridad. så att Herren, han har lärt mig att leva under auktoritet och också att En vara el en mundo auktoritet. espiritual hay jerarquías Och espirituales i den andliga världen så finns det också hierarkier, andliga que hierarkier. pueden anular decretos Och man kan ta bort que dekreter han declarado sobre ti som har uttalats över y dig. decretos que tú mismo declaraste sobre ti mismo. Saker som du själv har förklarat över dig själv. Aló, ¿me está entendiendo? Förstår ni mig? Es muy importante captar esto. Det är väldigt viktigt att förstå detta. Pero primero quiero hacer algo. Men först och främst, A quienes quieran, los que no quieren no och hay ni som problema. vill, Quiero que oremos juntos. Pónganse en pie, por favor. jag vill att vi ska be tillsammans. Ställ er på era fötter, Vamos tack. a orar juntos. Vi ska be tillsammans. Y no voy a pedir a nadie que venga al altar. Och jag ska inte be någon komma fram till altaret. Quiero que usted cierre sus ojos. Jag vill att ni ska sluta era Cierre ögon. sus ojos. Slut era ögon. Ore y repita detrás mío. Och jag vill att ni ska be efter mig. Repita detrás mío. Otra vez. Wow, igen.
¿Te das cuenta? Cada vez que hago un decreto, ¡pah! Märker ni varje gång jag uttalar någonting, en dekret, då blir det, Diga detrás mío, Padre, en el nombre de Jesús, säg med mig, Fader i Jesu namn, vengo tomando autoridad jag kommer att ta auktoritet sobre todas aquellas palabras que he desatado con mi boca, över alla ord som jag har släppt lös med min mun, sobre mi vida, över mitt liv, sobre mi familia, över min familj, sobre mi descendencia över mina släktingar, mina y aún ättlingar, sobre mis padres och till och med över mina föräldrar y mis och ancestros, mina förfäder, sobre mi finanza, över min ekonomi, sobre la atmósfera que me rodea. över den atmosfären som omger mig. Señor, tomo autoridad Herre, jag tar auktoritet sobre todo decreto över varje dekret que aún está en la atmósfera buscando cobrar vida. som fortfarande finns i atmosfären och kan komma till liv. Apelo a tu palabra, Och jag Señor, vädjar, Herre, till ditt ord. anulando todo decreto en mi contra. Och jag ogiltigt förklarar varje dekret mot Aleluya. mig. Emitidos Och allt som har por utfärdats mí o por cualquier entidad de las tinieblas. och vilka saker som har utfärdats av mig eller av någon mörk enhet. Diga fuerte conmigo, vengo Säg med cortando, vengo Säg med cortando, mig, jag kommer, jag skär av. vengo cortando Jag kommer, jag skär con av. toda palabra Varje ord que desataron sobre mí, som släpptes över mig, sobre los míos, över mina. que ha venido siguiéndome y alcanzándome. Och de har följt mig och nått mig. Hoy corto todo estilo de vida sobre el cual he estado viviendo, producto de una palabra suelta sobre mí. Idag avbryter jag varje livsstil som jag har levt på som är resultatet av ett ord. Diga fuerte, en el nombre de Jesucristo, Säg starkt, i Jesu se namn anula en el mundo så ska espiritual det ogiltigt förklaras i den andliga världen. todo decreto, Alla dekret, toda palabra alla ord que aún hoy me ha estado cobrando vida sin entender por qué. som fram tills idag har tagit liv över mig utan att jag förstår varför. Diga fuerte conmigo, Señor, te Säg med pido mig. perdón en estos momentos Herre, jag ber om din förlåtelse i den här stunden. en que ignorantemente desaté con mi lengua Då jag med min okunnighet lossade ord från min tunga y he hablado con liviandad och jag talade lättvindigt y dejé que mis emociones och jag lät mina känslor intervinieran en mis palabras. ingripa i mina ord. Vamos, ore con fuerza. Säg det nu med kraft. Ahora mismo se están rompiendo decretos alrededor de tu vida. Just nu så bryts förordningar runt om i ditt liv. En el nombre de Jesús. I Jesu namn. Espíritu de Dios, Guds ande, trae libertad. för med dig frihet. Trae libertad. För med dig frihet. Trae libertad. För med dig frihet, Aquellos Herre. que están orando con Och seriedad. alla de som ber En el medvetet. nombre de Jesús. I Jesu La namn. unción rompa los yugos del diablo. Och må din smörjelse Diga, bryta alla echamos ord. fuera. Vi kastar ut dem. Echo fuera Vi kastar ut todo espíritu Al contrario ande. a tu palabra. all ande som är emot ditt ord. Entrego mi vida en tus manos. Jag lägger mitt liv i dina Sana mi händer. corazón, Señor. Fräls mitt hjärta, ta ut. De todas esas cosas que han gobernado mi vida sin Från entenderlo. alla dessa saker som har härskat över mitt Diga liv utan fuerte, att jag förstår. soy libre. Säg, jag är fri. Vamos, diga, soy libre. Säg det, jag är fri. Por tu palabra, Dios. Genom ditt ord, Herre. Aleluya, Halleluja. aleluya.